God morgon. Idag ska vi åka till Venedig, till själva city. Och då ska vi åka färja över dit. Men vi måste ju ta oss till färjan först. Så Maja, du kan väl fixa skjuts medan så kan vi åka iväg på en gång. Ja. Ja, nu har vi åkt båt över äntligen Venedig. Jättevarmt. Och skönt. Underbar semester. Vi är på Markusplatsen i Venedig. Jättehäftiga byggnader i alla fall. Nästan som Gamla stan i Stockholm. Fint. Jättestora fina byggnader. Långt, stort torg. Markusplatsen. Nu har vi beställt in glass för 500 kronor. En helt vanlig glass i Venedig. Då har vi fått glassen för 500 bagis. Suveränt. Det här kommer att bli årets måltid. Det var fantastiskt gott. Det är faktiskt värt varenda krona. Det var... Vad gott det var. Då blir Majas glass.
Jag vet inte hur många glaskonstnärer det finns i Venedig, men alltså det var helt otroligt fina grejer och det fanns hur många butiker som helst med olika glaskonster. Och jättefina, tunga och dyra. I Hudiksvall där äventyret börjar. Anders, Anneli och hunden Kalle. I husbilen rullar vi mot stjärnor. Semesterdrömmar, vi följer dem alla. Husbilar, vägen är vår för frihet. Vi bara drar genom natt och dag så klar. Vi finner nya äventyr. Mot stjärnor vi far, med hjärtan så glada. Under himlens klara, med minnen till skatter. Stjärnor vi far, med hjärtan så glada. Under himlens klara, med minnen till skatterna. Vi ska inte gå upp här. Ja, det skulle vara muligt idag, men det är faktiskt jättesoligt och jättevarmt. Men vi har ju vatten i närheten så vi kan svalka oss. Nu snackar vi Nutella. Riktigt fin burk. Får se nu så att inte jag ljuger, men jag tror att Pinocchio också är från Italien faktiskt. Venedig, maskeradernas stad, så masker fanns i överflöd också. Du kan inte sitta här. Det var ett gäng indier som stod och skrek och skulle ha skjuts hela tiden till att åka med dem. Men det var ingen som ville plocka upp dem, så har de pekat på varandra och sa att de hade fullt upp och så här. Men till slut fick den här i vita skjortan här ta med dem då. Han var inte glad, kan jag säga. Come i pirati. Tranquillo. Du och jag när jag om kul. Jävlar, kör du försiktigt med dem.
Oj, nu ramlar gubben. Vi ska hjälpa oss igen. Thank you. 4:41 not yet 15 more minutes. अब इधर चलो आजा बोले You say redwood, yeah? Vad sa du? It's a redwood. Ja, Jaha, det är så hemskt. Oj, oj, titta hon håller sig på starkt. Går hem nu då. Kom igen. Ja, här kommer han tillbaka med indierna. Han tittade på oss och flinade och sa jävla slödder och ruskade på huvudet. Och han brydde sig inte att de hörde heller. Sen så måste han tvätta händerna efter att han hade tagit i dem. Nu beställde vi 3 Aparolti här, men Andersson hade bara råd med lite vatten. Stackarn. Skål! Nej, vad gott. Det här var inte så gott faktiskt. Det var fin färg, men... Socker tänker jag. Nej, det är lite bäst. Jaha, hur var vattnet då? Det var bra. Det var jävligt gott. Nästa gång ska vi köpa öl istället. Det var jättefin färg, men nej, det var inget gott. Smakade lite sangria. Red sangria. Väsk sangria. Ja, pizzorna kommer. Gött. Ja, helt okej. Åh, den var stora. Nej, klara den av det. Vi gör koken först. Ja, vi gick lite vilse. Vi ska ju tillbaka till färjan, men Google visar oss lite galet. Och nu är det ont om tid, så nu måste vi springa och leta vart vi ska någonstans. Ja, med mitt lokalsinne förstod man att vi inte skulle hinna i tid, så vi missade färjan. Men vi fick vänta en halvtimme, så kom nästa. Men vi ville se mer, så nu åkte Anjel och jag tillbaka dagen efter. Så nu är det dag 2. Ja, det ser ut att det ska bli fler invånare i Venedig, för här kommer flyttbåten. Det är nog ett äldre par som det ser ut på möblerna. De har anlitat den här flyttfirman som heter Flytt och Flyt. När det blåser mycket och vågorna slår så måste ju båtarna gå sönder, tycker jag. Så jag frågade dem hur de gjorde när de lagade båtarna. Och då sa de att de använde flytspackel. Vad fin byggnad där. Då är vi på den bredaste gatan i hela Venedig, tror jag.
Mycket fina dyra affärer. Chanel, Dolce & Gabbana. Fint ska det vara. Fint. Mm. En liten staty här som jag tänkte jag skulle köpa kanske. Nu börjar jag bli lite fikasugen faktiskt. Kanske vi ska ta lite kaffe och köpa en munk. Har de munkar i Italien då? Ja, det är klart de har. Frågan är om de har kaffe. Den hittar vi i Systembolaget. Här var det någon musikskola. De här bruna fina båtarna var taxibåtar faktiskt. Och jag tror att det var någon kriminell som hade gjort taxi nu. Polisen hade span på dem. Hej hej, eller ciao ciao som ni italienare säger. Varmt och skönt idag. Ja, riktigt varmt och hett. Nej men hallå, stopp här nu. Vad händer? Jag tror det är Venedig var kärlekens stad. Ja, de kanske bråkar om en tjej då.
operahuset. Tyvärr är jag lite hes idag, annars hade jag sjungit en bit för. Nu är på piren på andra sidan. Jag har gjort en sak. Ja. Ja, jag har bytt bort husbilen. Mot vad då? Ja, jag orkar inte åka hela vägen hem så jag har köpt den här istället. Jag bytte jämna slängar. Den där. Va? Jag har köpt en båtjävel. Ja, det var jämna slängar. Men vad fan? Då blir det båten hem. Jaha, skepp och hoj på det då. Oj. Helt gäng som prenumererar på Hudik People. De hade Hudik People-tröjor allihopa. Orange och fina. Så står det Hudik People fram med grön text på bröstet. Men de fattar inte det när jag ska filma. De vänder ryggen. Ja, här står vi och fiskar. Äntligen fick vi napp. Vilket jävla djurplågeri kunde man väl ha vridit nacken av först. Sänk ner den lite mer över. Man ska ha den färsk. L'altro giorno anche, l'ho lasciata dentro il... Ja, nu kanske ni undrar varför jag filmar duvor, men om man har åkt till Venedig så måste man filma duvor. Det är därifrån de har blivit känd. De var ju med på massor med filmer när de matade dem på Markusplatsen, men nu fick man faktiskt inte mata dem på Markusplatsen längre och inte någon annanstans heller, för jag tror att de vill få bort dem för att de skitar ner så mycket. Ändå så är de ganska renliga av sig, du ser ju själv hur fint de tvättar sig. Ja, jag hoppas att du fått med bakgrunden. Vi har det jäkligt bra här i Venedig. Jättesoligt och varmt. Varmt och skönt. Några fina ställen. Mysigt. Ja. Romantikens stad. Jag var där för att fick en kyss. Oj. Äntligen hittar vi ett Coop. Coop i Venedig. Ja, nu är det dags att äta igen. Nu ska vi prova pasta den här gången. Vi körde pizza förra gången.
Det får bli en Pachari alla carbonara. Ja, men då har vi fått drickat i alla fall. Vin till herren och öl till damen. Det är lite tvärtom. Ja, vi har fin utsikt när vi sitter och äter i alla fall. Eller ska äta. Smakar hemgjort. Det är som den dunken som jag gjorde hemma förut för 10 år sedan. Ja. Så smakar det. Så smakar det. Vi ska prova carbonara. Jajamän, ost ska vi ha. Mycket mat man fick. Men man fick ost så man kunde fylla på bra med ost i alla fall. Och sen brödpinne till då. Ja, det är inte billigt att äta i Venedig i alla fall. Ett glas vin, ett glas öl. Alltså, och 2 pasta, 800 kronor. Venedig måste vara en av de rikaste städerna i världen tror jag, för de har otroligt många turister, 30 miljoner per år, och så har de sådana här hutlösa priser och sen så skyller de på att turisterna förstör så mycket, så nu har de faktiskt börjat med inträde i år. 60 kronor per turist, och det är 30 miljoner turister, så de får in 2 biljoner till ungefär i bara turistpengar. Och sen allt de säljer, ja, det måste ju vara flera, ja, hur mycket som helst. Så nu tror jag kommer på en affärsidé. Jag ska be kommun i Hudiksvall att ta 150 kronor i inträde, för då kommer folk fundera, men vad fan är det som kostar så mycket i Hudik? Det måste ju vara jättefint där, och då kommer alla vilja åka hit och titta vad det är, och då kommer vi få in massor med pengar. Markuskatedralen. En kyrka säger Anneli. Där. Markuskatedralen. En kyrka. Kyrkan. Nu plingar. Det plingar. Ja, nu slår klockorna och folk blir tokiga som har stånderna. De håller på att flytta runt dem. Rullar iväg med dem. Måste vara någonting eftersom de flyttar på sig. Alla stånderna rullar iväg. Kanske man får stå på samma ställe en timme eller någonting. Ja, Och kanske. så flyttar de på sig. Ja. Vi är först i kön, så nu fick vi bästa platserna på längst bak ute. Det är något fint att åka runt bra. Vi sitter och åker gondol nu. Jättehärligt. Han ror där fram nu. Fattar på det? Ja, han bryr sig inte. Det är inte vad vi håller på med. Fattar du? Ja, jag har ju varit i Venedig. Venedig City. 2 dagar. Dyrare än hela resan sammanlagt. Very expensive in Venedig. Ta med mycket pengar, stora plånboken. Ja, nu ska det bli riktigt skönt att hoppa i poolen efter en het dag i Venedig. Det behövs svalkas nu, känner jag. Nu ska jag... Ska dyka. Ja? Tror du inte? Ja, då får han säga till mig då.
Nu ska jag bada ett tag så nu stänger vi av den här filmen. Men ni ska ha tusen tack för att ni tittar på den här filmen och ni är helt underbara. Och glöm nu inte att prenumerera, men ni flesta gör väl redan det, så vi syns i nästa film. Tack så mycket för den här gången. Love you.